En av dina hjärtefrågor, det är nolltolerans mot slipsar. Sen har också då miljöfrågorna varit viktiga och så. Men om vi stannar vid slipsfrågan, du bär inte slips. Nej. Men du har många slipsar, hur kommer det sig? Många vänliga människor som ger mig slipsar. Som en liten signal att de tycker att man ska ha det. Ja, det är precis som folk ger mig trosor hela tiden. Men där har vi ju dig! Ja, längst ner är det till vänster, där är ju jag och Maria. Uh-huh. Och så Leijonborg där, ja. Och Mådan. Ja, hon klättrar, Mådan. Hon klättrar. Och Åli som ska hugga henne där snart med hammaren. Jag tror att det är Leif Zetterling som har ritat den. Och överst är det lilla helgonet Hägglund och... Och så bamsingarna, Reinfeldt och Persson. Och de har du här hemma hos dig på Söder? Ja, här bor jag.